Hej och välkomna till Västmanlands Television. Här får du dina lokala nyheter. Många trafikolyckor i sommar. Badsäsongen är inte slut. Det har varit två bränder i Västra Mälardalen som räddningstjänsten har behövt släcka. Trots att det har varit torrt i skog och mark så har folk eldat säkert enligt räddningschefen på stationen i Köping som tycker att sommaren har varit relativt lugn. Använder man sunt förnuft så fattar man ju att man inte ska elda när det är så torrt, och förhoppningsvis har folk förstått det. Vi har inte gått ut med något eldningsförbud för att det är, ska man anslå på kommunens anslagstavla och så vidare, och jag utgår från att folk begriper att det är riktigt torrt så eldar man inte, och hit i dag så ser det ganska bra ut. Vad är det ni har fått rycka ut mest på under sommaren? Ja, bortsett från de här vanliga klassiska automatlarmen så är det trafikolyckor i vanlig ordning och larmkaraktären brand i byggnad. De är lika under juli. Och sen är det lite blandat smått. Det är undersökningar, lite saneringar. Ett falsklarm har vi haft. Personen som larmade sa att det brann från en balkong, men vi kunde inte hitta någonting. Men ja, kategorin som är mest så är det brand i byggnad och det är trafikolyckor. Västra Mälardalens räddningstjänst har haft totalt 54 utryckningar bara under juli månad. När man förknippar med varm sommar är naturligtvis skogsbränder då. Och skogsbränder kan vi säga att vi har haft en rejäl, och det var uppe vid Brattfors. Ligger upp mot Nävekärre, var på Sveaskogsmark. I övrigt har det varit lite blandade småfjuttar. Vi har haft någon nedledning som har ramlat ner. Vi hade två larm nästan samtidigt. Det var i Arboga med Åkershållet. Men skogsbränder av dignitet så har det varit än. Men det är inte alls så som det var en tid på världen när man körde de här malmlokerna. Gick upp för Nävekärre. Då var det såna här 2-3 dagars skogsbränder varje år när det var riktigt varmt. Så att, tack och lov, vi har klarat oss. Peppar, peppar, än så länge. Nu kan allmänheten andas ut då den farliga våldtäktsmannen är tillbaka på Karsuddens sjukhus utanför Katrineholm, uppger polismyndigheten i Östergötland. Den 54-årige mannen fick fel på sin bil igår kväll på E4 i höjd med Linköping. Och mannen hade försökt ljuga om sin identitet, men polispatrullen avslöjade mannen snabbt i en vanlig rutinkontroll. Den rekordvarma sommaren har lockat många badgäster till stranden och bassängen, och badvakterna har haft många badgäster att hålla koll på. Men många föräldrar struntar i att hålla uppsikt över sina barn när de ser att det finns badvakter på plats. Men så finns det där att man inte alltid tittar efter sina barn. När man har betalat inträde på en badplats till exempel, så är det lite som att man räknar med att badvakterna ska ta hand om ens barn. Och så är det ju absolut inte, utan man har ju eget ansvar för sina barn. Och även fast man har flythjälpmedel på barnen så kan det innebära risk bara det i sig. Så man ska ju aldrig lämna barnen och aldrig räkna med att ett syskon kanske är med och såna här saker, för det kan vara någonting annat som är roligare än att titta på lilla syster eller lillebror under tiden man badar, för det är väldigt mycket att titta på, man kan göra väldigt mycket på en badplats, så att det är väldigt viktigt som föräldrar att alltid vara med sina barn. Att vissa föräldrar har bra koll på sina barn, men det är vissa som när de kommer in så låter de bara ströva fritt, och det anser jag, mitt jobb blir mycket svårare på grund av det. För att visst, vi är här som säkerhet, men även föräldrarna måste hålla koll på sina egna barn. För vi kan inte ha koll på 500 barn. Det är en omöjlighet för 3 badvakter. Och de föräldrar som Västmanlands Television pratade med tycker att det är bra att det finns badvakter. Men huvudansvaret vilar på föräldrarnas axlar. Det är föräldrarna som ska hålla uppsikt över sina barn. Det skulle jag aldrig göra. Jag menar, det är jag som är ansvarig för barnen. Så att jag menar, det är jag jämt i och badar tillsammans med honom. Vilket ansvar tycker du badvakten har? Ja, men extra resurs helt enkelt. Jag menar, ifall man kan ju titta bort någon gång eller någonting i den stilen. Men jag är alltid med och badar. Ja, jag tycker ju självklart att jag har yttersta ansvaret. Jag vill ju ha koll på mina barn så att det inte händer dem. Men sen tycker jag det är väldigt skönt såklart, och en stor fördel att det finns badvakter som har kunskap om livräddning och så vidare. Ja, det är ju på mig det huvudsakliga ansvaret ligger, känner jag.
Så att, det tycker jag att det får jag ta som förälder. Litar du på badvakterna? Ja, till viss del, men ändå så känner jag att... Nej, jag känner mig inte trygg oavsett om det är badvakt eller inte. Utan jag känner att det är mitt ansvar som förälder. Jag har ju små barn också, så att det är klart att jag resonerar så, tänker jag. Men varför känner du inte trygg med badvakterna? Jag vet inte. Jag har fått för mig kanske att man är ung, kommer in och kanske inte har gått någon riktig utbildning. Jag vet inte hur stort fokus de lägger på det, på badvakterna. Men... Nej, så jag kan inte känna mig helt trygg. Dante Bustos känner sig lite osäker när han ska bada. För jag har hört mycket om drunkning. Vad har du hört då? Till exempel min kompis morfar. Han har drunknat. Han drunknade och dog. Men tänker du på det att man kan drunkna? I det djupa. Men är du extra försiktig då kring vatten när du vet att man kan drunkna? Ja, lite sådär. Det är några veckor kvar innan årets badsäsong är över. Och det finns några saker som badgästerna kan tänka på så att badvakterna kan göra sitt jobb på allra bästa sätt. Jag tycker också att man ska se till att badvakta varandra. Hjälps åt och hålla koll på barnen. Behöver inte bara vara sitt eget barn som man tittar på. Utan titta över vilka barn är det mitt barn leker med som man har fler. Och titta efter om då ens eget barn skulle liksom vandra iväg. Nu så blir det lite sport. På onsdagskvällen så kanske blir årets hockeymatch i Surahammar. Då Leksands IF och Södertälje SK möts i hockeyrinken. Vem som vinner matchen återstår att se. Det var allt för nu, men strax så blir det en väderprognos. Och vi ses imorgon eller som vanligt när du vill. Ha det fint. Hej!